Nej, men förlåt. Okay. Jag ska inte stänga. Hejsan. Ah. Hejsan. En gång till. Jag ska se, jag tryck. Ja, det är bara att säga till när jag är klar. Ja, nu. Hejsan. Förlåt. Jag så förstår. Nej, det är lugnt. Vi tar en gång till. Okay. Jag skulle just ha länge bak för det. Så, nu kan du vifta, höll jag på att säga. Förlåt. Ser man hela härligheten nu? Eller? Vadå härlighet?